Välkomna till den här hearingen om Plan S och öppen tillgång. Jag heter Eva Krutmeier och jag har blivit anlitad av de tre forskningsråden. Vetenskapsrådet, Sven Stavström vill vinka. Jag tänker att generaldirektörerna ska vara synliga här idag. Där har vi Sven. Och Forte, vad har vi, Etel Forsberg? Där. Och så Formas med Ingrid Pettersson, du sitter där. Mm. De är precis som ni utplacerade slumpvis, och tanken med det är just att uppfylla syftet med den här dagen, och det är att få in så mycket synpunkter som det bara är möjligt nu och lyssna på varandra. Och alla ni som är med online, det är ju digitalt allting nu för tiden, ni har också chans att vara med, och jag ska berätta lite grann hur det kommer gå till framöver. För er som inte känner mig så har jag ju varit inblandad i forskningskommunikation i så många år och så många olika roller på Vetenskapsakademin, på Vetenskapsrådet. Och nu senaste åren så jobbar jag i egen regi. Och jag vill bara understryka det att jag är då anlitad av de här tre forskningsråden för att sköta den här faciliteringen. Och syftet som sagt är just att få in olika inspel. Det är ju så, om vi läser i forskningspropositionen, Kunskap i samverkan, så står det väldigt tydligt där vilken utgångspunkt vi har inför dagens hearing. Det står så här: alla de vetenskapliga publikationer som är resultatet av offentligt finansierad forskning bör bli omedelbart öppet tillgängliga direkt då de publiceras. Det är ord och inga visor. Att det här är målet, det tror jag vi alla är väldigt överens om. Vi förstår också varför det är så viktigt att forskning görs öppet tillgänglig. Men hur vi ska ta oss dit kan det finnas olika tankar kring. Och därför är vi här idag. Som alltid så finns det en plan. Jag vet inte om den är lysande, men jag hoppas ju att den åtminstone efter den här dagen blir någonting liknande. Det är ju nämligen så att det finns en internationell koalition som kallas sig Koalition S. Och de har verkat då för öppen tillgång och publicering av offentligt finansierad forskning. Och de har tagit fram den här plan S då, som redan den 1 januari 2020 ska vara färdigimplementerad. Fokus idag är alltså på detta. Forte och Formas har som statliga forskningsfinansiärer skrivit under denna plan S. Även Riksbankens jubileumsfond, vet jag ser Göran här i mitten, också skrivit under. Medan Vetenskapsrådet står bakom principerna men har valt att stå utanför plan S. Och när vi då går vidare med den här hearingen så tycker jag också att det kan vara värdefullt att vifta med ett litet öppet brev som har kommit in idag. Det är ju öppet så tillvida att det är skickat till alla tre forskningsfinansiärerna, men det är inte ni alla som har läst. Men jag skulle vara nyfiken på om det är några här som har skrivit under det, för det är nämligen 114 forskare. Där har vi en, har vi fler? Där är tre stycken till, vad bra. Då vet vi att ni finns i rummet. Och den kommer säkert upp när vi kommer sen till frågorna. Ska vi ta en liten titt på hur vi lägger upp eftermiddagen tillsammans? Vi har ett program. Jan Arne Röttingen är chef för den norska motsvarigheten till Vetenskapsrådet. Han kommer att presentera hur man gjorde där och också hur plan S faktiskt och implementeringsplanen fungerar. Efter det tar vi frågor direkt till honom på sånt som vi tycker är oklart. Så det är bara att vifta. Efter detta kommer Beate Elend som är samordnare på KB att göra ett inlägg på 15 minuter där hon också presenterar hur processen har sett ut och hur man tänker sig den framåt. Efter det här så tar vi upp Beate och John Arne men också Jens Gerling Leffler som är professor i neurovetenskap på KI och också ledamot i Sveriges Unga Akademi tillsammans med Gustav Nelhans som är universitetslektor i biblioteks- och informationsvetenskap vid Högskolan i Borås. Med det då så vill jag att ni ska ge en stor och varm applåd till direktören vid Norges forskningsråd, John Arne Röttingen, vår keynote speaker idag. Välkommen upp. Där fanns det en trappa. Förväntningarna nu på dig, John Arne, är enorma. Att bringa klarhet i detta med implementationsplanen kring plan S. Men du är ganska trygg i det. Det får vi tro. Hörs det? Viker det? Ja. Det hörs. Ja. Välkommen hit. Tack för det. Tack för anledningen till att få komma hit till söta bror och syster.
fra lille Norge. Så det jeg tenkte å gjøre, det var å egentlig diskutere litt open access generelt, før jeg går inn mer I detalj på plan S. Min rolle å være tilsvarende som de tre generaldirektører som representert her. Forskningsrådet I Norge jo litt annerledes enn I Sverige. Vi har I praksis samlet det som vetenskapsrådet Forte, Formas og Vinnova har ansvar for I en organisasjon. Og vi har hatt I og for seg en open access policy, som I og for seg forskningsrådene her I Sverige også, for vår del siden 2014. Men altså nå om open access. Så jeg har blitt bedt om å skrive på engelsk og snakke på norsk. Hvis det behov for å gå over til engelsk også I tale, så må noen vinke. Jeg skal prøve å snakke langsomt. Men jeg tenkte å starte litt generelt. Dette I og for seg velkjent for alle, men jeg vil likevel prøve å etablere en felles plattform for hvor vi står. For vi har en utfordring. Vi har et problem I forhold til manglende tilgang til forskningslitteratur. Svært mye av dagens forskningsresultater I praksis bak betalingsmurer. I tillegg så det høye og økende kostnader knyttet til å få tilgang gjennom abonnementsavtaler. Og de abonnementsavtalene de øker vesentlig mer enn generell prisvekst I samfunnet. Rett og slett fordi det tilbydere som sitter med ganske mye makt I forhandlingsposisjon. I tillegg så det store profittmarginer for I hvert fall flere av de svært store multinasjonale selskapene som står bak. Og I Norge så pleier jeg å si at profittmarginen til Elsevier I 2017 det tilsvarende hele Norges forskningsråds forskningsbudsjett I ett år. 10 milliarder norske kroner går Elsevier I overskudd I 2017. Basert nesten I sin helhet på offentlig betalte abonnementer. Det skattebetalerne I våre land, globalt, som betaler for dette. Og så det I tillegg slik at selv om vi betaler og investerer så mye I vitenskapelig publisering, så har ikke offentligheten, vårt næringsliv, vår arbeidsliv, eller vårt samfunn, vårt sivilsamfunn, tilgang til forskningslitteratur. Og I økende grad, det for jeg vært veldig bevisst på I min rolle som universitetslærer, professor, sette studentene I stand til å bruke forskning, være kritiske til forskning, bruke den I sitt virke, sitt arbeidsliv senere, det noe av det viktigste vi gjør ved høyere læresteder. Men I det de går ut av universitetsporten, så har de ikke lenger tilgang til den litteraturen vi faktisk har lært dem å skulle bruke. Det en utfordring. I tillegg en utfordring av vårt næringsliv, som vi også ønsker I større og større grad skal bruke forskning som grunnlag for innovasjoner og verdiskapning, ikke har tilgang. Så det problemet. Målet som jeg også hører regjeringen her I Sverige tydeliggjør I sin proposisjon, det full og umiddelbar åpen tilgang. Fordi offentlig finansiert forskning I praksis et globalt fellesgode. Det derfor det hovedargumentet for at det offentlige finansierer forskning. Det fordi det vil ikke skjedd I et åpent privat marked av seg selv. Det offentlige må bidra I fellesskap gjennom I praksis skattefinansiering. Da må vi sørge for at de resultatene offentlig tilgjengelige. Det et veletablert politisk mål, policymål I alle våre nordiske land og I Europa, og I og for seg I veldig mange andre land I verden. Hvis dette skal være en realitet, at det skal være full og umiddelbar åpen tilgang til forskningslitteratur når den offentliggjøres, så betyr det at vi må endre betalingsmodellene, endre forretningsmodellene innenfor vitenskapelig publisering. Vi må gå over fra å betale for å lese til å betale for de viktige tjenestene som både non-profit og for-profit publishers, altså forlag, tilbyr. Og det å sikre god kvalitet gjennom å koordinere det faglige arbeidet som vi som forskerfellesskap gjør, og det å gjøre god editorial virksomhet. Og dette bare en element, åpen tilgang bare ett element I overgangen til open science. Vi ønsker mer åpenhet I forskning, vi ønsker mer åpenhet om selve forskningsprosessen, større grad å dele data, slik at alle kan utnytte data, I og for seg kritisk gjøre de reanalysere data for å se om man finner nye eller tilsvarende funn. Vi skal dele protokoller tidligere, vi skal dele metoder, kildekode, og så videre.
på en effektiv måte. Det vil være et gode for samfunnet, det vil effektivisere, men også øke kvaliteten i forskningsprosessen. Og så har jeg tenkt at dette et slide som jeg ikke har brukt i mine tidlige presentasjoner om Plan S og Open Access. Og det har jeg ser at det burde jeg ha gjort. For jeg tror vi burde vært mye flinkere til å fortelle hvor det vi vil hen? Hva målet? Hvordan ser dette landskapet ut om 5 år? Ja, jeg tror 5 år. Noen kanskje vil si 10, 100. Men jeg tror om 5 år så ser dette landskapet slik ut. Og da tenker jeg fundamentet at vi skal publisere vitenskap i gode fagfellevurderte kanaler. Tidsskrifter eller monografier som også fagfellevurderte. Det må være gratis, altså uten kostnader, for enkeltforskeren. Både det å kunne publisere, og selvfølgelig det å lese forskningslitteratur som åpent tilgjengelig. Det betyr at kostnadene i systemet må ivaretas av institusjonene eller forskningsfinansiørene, og hovedmekanismen for å gjøre det bør være gjennom avtaler om å dekke publiseringskostnader. Altså det vi i framtiden vil kunne kalle publish deals. Konsortieavtaler. Alle høyere læresetere i Sverige går sammen i konsortier, som man gjør i dag. Om i praksis sammen, eller kanskje svenske myndigheter kan gjøre det, går sammen om å betale for volymet av publisering som svenske forskere gjør innenfor en gruppe tidsskrifter, innenfor en gruppe forlag. Det det vil jeg ønske, vil være en hovedmodell, men i tillegg vil det være en modell hvor man finansierer publisering gjennom APC, Article Processing Charge. Altså enkelt transaksjoner per artikkel. Men jeg håper at det vil være ikke hovedmodellen. Så tenker jeg at det fortsatt må være en mulighet for det vi kan kalle for blandingstidsskrifter, som både publiserer originalforskning, og som publiserer også betalt innhold, altså innhold som de får journalister til å skrive science news, får kommentarartikler som man betaler forfattere for å gjøre, altså rett og slett har et redaksjonelt innhold i tillegg til originalforskningen. Typiske tidsskrifter som har dette, Nature Science, ja, mange av oss, skal vi være ærlige, hvis vi leser Nature Science, så skjønner vi jo knapt bare den artikkelen som på vårt eget fagfelt, de andre artiklene greier vi ikke å forholde oss til, men det som veldig interessant, det alt stoffet som før originalforskningsdelen av Nature. Tilsvarende det innenfor mitt fagfelt, medisin, Lancet, New England Journal of Medicine, viktige kommentarer, policy news, oppsummeringer, og jeg tenker at den delen av tidsskrifter, den delen av publiseringskanalene, vil det være helt åpent og mulig for å kunne ta en betaling for. Det må forlagene selv komme fram til. Og så tror jeg vi skal være heie på bruken av preprint servers eller andre plattformer for å dele forskning i en tidlig fase. Altså preprints, samtidig som man sender inn til en tidsskrift, så deler man sin preprint, men man kan også dele data eller på andre måter. Det det landskapet jeg ønsker at vi går til. Og så et spørsmål, hvordan går vi dit? Og da har vi alle ulike roller. Og da starter jeg med forskersamfunnet. Forskersamfunnet må selv støtte opp under og publisere i tidsskrifter som enten eller går mot å være full åpen tilgang. De må bidra gjennom sine faglige nettverk til å prøve å vende, flippe tidsskrifter fra å være abonnementstidsskrifter til å være tidsskrifter som inngår i published deals eller så open access. Og de må bidra gjennom sine learned societies til og endre hvordan disse vitenskapelige selskapene, faglige selskapene, opererer med sine tidsskrifter. Det forskernes rolle. Dette eksplisitt forventet i Norges nasjonale retningsmål og retningslinjer om åpen tilgang, at forskermiljøet skal gjøre dette. Hva kan universitetene, eller i og for seg forskningsinstitusjonene, for å ta det videre gjøre? Jo, de kan nå inngå gjennom sine konsortier det vi kan kalle read and publish deals, som jeg ser på som overgangsavtaler til å få det som i framtiden vil være rene published deals, for da vil alt være åpent tilgjengelig, og man trenger ikke lenger å ha read-komponenten av en slik avtale, for da
är det ju allerede öppet och man betalar inte för det som är öppet. Och vad kan så funders göra? För det är det plan S handlar om. Det är rollen till funders. Och ja, vi har en plan. Vi har en plan S. Men det är inte en plan. Mitt poäng är att detta fällskapet av forskare, av forskningsinstitutioner och funders må ha planer sammen. Vi må ha ett flertal av planer som sammen kan bidra, gitt våra roller, våra mekanismer, till att vi går i den riktningen. För det funders kan göra, det är att stötta självklart open access publicering och vi kan ställa krav om open access publicering. Så är det så att övergångar är vanskliga. Och dilemma är att forskarna själva, den enkelte forskare, kan uppleva att vara i kryssilden i en kamp mellan institutionerna, offentliga institutioner på ena sidan, kommersiella förlag på den andra sidan. För dessvärre så är det slik att i förhandlingar, i vanskliga diskussioner mellan enten universiteten eller finansiörerna på den ena sidan och förlaget på den andra sidan, så vill bägge konsekvenser av att stå hårt mot hårt, det vill ramme den enkelte forskare. Och det är för den enkelte forskare enten inte vill längre kunna få läsa artiklarna i de tidskrifterna som denna förhandlingen handlar om. Det vet ni gott i Sverige. Ni har inte längre tillgång till Elsevier-tidskrifter. Eller det vill vara för att man ställer krav om publicering i en grupp tidskrifter och därmed inte kan publicera i andra tidskrifter som man önskar att publicera i. I en vansklig övergångssituation så är det forskarna som är på en måte i mitten. Forskarna måste ta ansvar och kanske inte bara vara i mitten men faktiskt också ta ansvar i denna processen. För det är någon dilemmar. Detta systemet har vi diskuterat i minst 15-20 år. Jag tog min PhD mitt i transition på många måter, den digitala transitionen av vetenskapliga tidskrifter. Jag gjorde i stort sett all min forskning, all min punkter det att skriva när jag skrev översiktsartiklar. Så gick jag i biblioteket och gick ner i katakomberna och måste hämta fram gamla artiklar. Men de digitala versionerna kom akkurat på denna tiden, mot slutet av 90-talet. Men detta är också branschen som har blivit värende på många måter i bara en direkt övergång ifrån det tryckte medium till ett PDF-medium. Vi har inte på många måter utnyttjat denna övergång fullt och helt, även om ambitionerna om öppen tillgång har varit där hela tiden. För den stora fördelen med digitala medier är ju att distribution är nästan kostnadsfritt. Det kostar ingenting att dela den artikeln digitalt med en person till. Det är helt annorlunda från ett fysiskt medium, där du må foldgöra, du må enten kopiera eller du må trycka. Och den värdien må vi hämta ut. En annan utfordring, ett dilemma, är att detta är ett tredjepartsfinansieringssystem. Och detta kan jag bruka mig själv som exempel. Jag hade inte anelse så länge jag var aktiv forskare om hur jag fick tillgång till tidskriftartiklarna. Det bara var där. Det var någon andra som tog ansvar för detta. Och så länge den som på något sätt verkligen enten får konsekvensen av politik eller riktningslinjer eller mekanism eller manglande förhandlingar på detta område är en tredjepart, så vill enten tredjepart inte engagera sig. Eller plötsligt när det verkligen blir allvarligt, verkligen engagerar sig och blir bekymret. Jag drar en parallell till mitt virke som läge. Fram till omtrent 2000 så var det helt uhört att myndigheterna skulle bestämma vad jag som läge på ett sjukhus skulle bruka av avancerade nya läkemedel. Även om det var ett tredjepartsfinansieringssystem, alltså det var en relation mellan läge och patient som på något sätt bestämde och vad som lägen syns var bäst för patienten så bestämde allt. I løpet av 5 år så hade vi en kjempeovergang, i alla fall i Norge på det tidspunktet, till plutselig å måtte ha klare nasjonale retningslinjer, klarhet på også hvilke legemidler sykehusene skulle kjøpe inn, og hvilke legemidler som var nasjonalt anbefalte. Vi måtte på mange måter, og da selvfølgelig fagmiljøen hadde en utrolig viktig rolle for å være med og ta de beslutningene, men plutselig så var det ikke lenger opp til den enkelte. Vi måtte ta konsekvensen att detta var ett tredjepartsfinansieringssystem och jag tror vi må faktiskt göra något av det samma också här. Forskarna må skönne kostnaden i detta systemet, de må skönne vem som på något idag sitter hemma med vinsten och man pröva utnyttja disse samhällets resurser på bäst möjliga måte i fällskap. Så är det så att alla övergångar är vanskliga.
Och som jag sa, enten det att stoppa abonnemanger eller det att kräva open access publicering vill ju få konsekvens. Och vi får inte till en övergång utan att faktiskt ha makt bak krava i en förhandling. Som jag säger till forskarförbundet, alltså fagföreningen för forskare i Norge, vi ställer inte att strejkrätt. Eller i och för sig forskarförbundet har inte så mycket makt i strejken sin, men låt oss säga sjuksköterskor på sjukhus, hvis de ikke hadde streikerett, så ville ikke de heller hatt en god posisjon i forhandlingen om arbeidsvilkår og lønn. Slik er det nå en gang når to interesser forhandler for å prøve å finne en løsning som begge parter kan leve med. Har vi ikke tydelig makt i en diskusjon mellom kjøper og tilbyder i den sammenhengen, så har vi heller ikke en godt forhandlingskort. Og så er det slik at dette har vi stridt med hver for oss, hvert land om gangen. Konsortiene mellom universitetene starter først å samarbeide internasjonalt og har begynt å uformelt å dele priser og så videre. Det er utrolig viktig. Men nå har forskningsfinansørene, altså forskningsrådene, også gått sammen. Fordi hvis jeg kunne på ingen måte tatt beslutningen i Norge om at forskningsrådet skulle gå inn på disse kravene alene. Dette er kun mulig fordi vi kan gjøre det samtidig og sammen i et kollektiv. Dette er collective action i praksis. Det eneste måten vi kan greie å skape globale endringer, er at partene står sammen og sammen i interesse på tvers av land. Da brukte jeg mye tid på å prøve å tegne det store bildet, og hvorfor vi må få til denne overgangen, og hvor vi vil hen, og hva som er utfordringene og dilemmaene. Dette, som sagt, har pågått i mange år. Jeg skal ikke liste disse, men det ligger bak Plan S og Koalisjon S. Fra Budapest-initiativet, Berlin-deklarasjonen, til forskningsministernes felles beslutning om at all europeisk forskning skal være åpent tilgjengelig fra 1.1.2020 i 2016. Det gjorde da, som allerede nevnt av ordstyrer, at Juncker oppnemte Robert Jan Smits til å være en special envoy for open access etter at han gikk av som generaldirektør for forskning. Og hans rolle har vært først å gå i dialog en til en med en rekke forskningsråd. Hva kan vi gjøre sammen? Etter først å prøve seg overfor forlagene og sett at der kom han ingen vei, og samtidig få beskjed fra forlagene at hvis dere som finansiører blir enige og har en stemme, da kan vi talk. Da kan vi ha en samtale. Og Plan S er egentlig bare ett mål. Fra 1.1.2020 skal alle vitenskapelige publikasjoner og resultater fra forskning være åpent tilgjengelige. Og så har vi 10 prinsipper i tillegg. Det står en rekke forskningsråd bak, og det har økt med flere aktører siden dette ble lansert 4. september. Og det er dialog med forskningsfinansiører i Asia, i Afrika, i Latinamerika, og vi håper også, altså det er også dialog i USA nå når Office of Science and Technology Policy har fått en permanent ny direktør. Det har vært mye debatt, og jeg skal ikke liste den for dette, og det er veldig bra at det har vært debatt, fordi, som jeg sa i Norge, selv om vi har hatt krav fra forskningsrådet om at dette skal være det foretrukne fra 2014, så har ikke det vært forstått. Det har ikke vært en aktiv, levende diskusjon om konsekvenser og hva dette betyr i forskersamfunnet. Derfor veldig bra med debatt. Høy temperatur på debatten. Både kritikere og positive røster. Begge er like viktige for nå å være mer konkrete på hvordan vi skal implementere. Fordi det jeg skal bruke de siste 5 minuttene på er implementering. Den overordnede målet og de 10 prinsippene, de kan tolkes på litt forskjellige måter. Det så vi ganske raskt. Så umiddelbart når det var offentliggjort, så bestemte koalisjonen for at vi måtte lage en mer detaljert implementeringsplan. Den ble offentliggjort i slutten av november. Den er på, ja, jeg husker ikke, 5-6 tider, og er vesentlig mer detaljert. Og det er et draft, det er en foreløpig versjon, som nå er ute til åpen høring, offentlig konsultasjon i hele Europa. Både noen land gjennomfører det nasjonalt, og så i tillegg så har vi da den høringsmuligheten gjennom Coalition S. Men jeg skal på punktet nå kort gjennomgå hovedbudskapene. Og dette er hovedbudskapet. For å være i samsvar med målet om full og umiddelbar åpen tilgang, så har Plan S 3 alternative veier til å gjøre det.
Enten så kan man publisere direkte i open access tidsskrifter. De er jo åpne. Da vil det være tilgjengelig. Eller man kan publisere i abonnementstidsskrifter og samtidig deponere artikkel, i et åpent tilgjengelig arkiv som er søkbart og tilgjengelig for alle eller for allmennheten. Eller man kan publisere enkeltartikler som åpent tilgjengelige i abonnementstidsskrifter, såkalt hybrid, gitt at disse abonnementstidsskriftene har inngått en avtale om å gå over fra å være et rent abonnementstidsskrift til å bli et åpent tidsskrift hvor man betaler for publiseringstjenester. I praksis en overgangsavtale eller en read and publish deal som gradvis vil bli en publish deal på et bestemt tidspunkt. I tillegg så krever vi at resultatene skal være fullt åpent tilgjengelige. Hva betyr det? Jo, det betyr at forfatterne, forskerne, beholder rettighetene, både de såkalt moralske opphavsrettighetene, og også åndsverksrettighet, som vi heter i Norge, copyright. Men man skal gi ikke-eksklusiv lisens, en Creative Commons lisens, slik at alle kan utnytte, bruke resultatene. For eksempel er dette veldig relevant i vår digitale verden, hvor viktig forskning nå vil skje fremover ved at man gjør datamining på research outputs, sånn at dataene i forskningen er allerede tidligere forskning, og man skal fullt kunne analysere det fritt og åpent tilgjengelig, og dermed få nye innsikter, ny kunnskap basert på å analysere tidligere forskning. Kraven er også at alle disse kanalene må være selvfølgelig av høy kvalitet. De må være kvalitetssikret innenfor punktet den enkelte disiplins kvalitetsstandarder, og det betyr i praksis et eller annet form for fagfellevurdering. Koalisjonen vil finansiere publiseringen, altså open access, gjennom disse ulike kanalene. Og vi vil i tillegg i løpet av 2023 gjøre en review på hva har skjedd. Hvilken effekt har disse bestemmelsene fått? Og ser vi en overgang mot det landskapet som jeg prøvde å tegne. Noen få detaljer til. Det er jo slik at det må være et minstekrav, et standardkrav, på at tidsskriftene følger både faglige og tekniske kvalitetskrav. Det har vi listet i appendikset, tillegget i implementeringsdokumentet, disse kravene. Blant annet god fagfellevurdering, full åpenhet for eksempel om pris, kostnader, prismodellen for open access tidsskrifter. Vi forventer at de registreres i Director of Open Access Journals, og at vi i tillegg legger noen ekstra krav som gjør at vi lager et egen Coalition S-seal, eller et seil, som på en måte indikerer at disse tidsskriftene tilfredsstiller et minste krav av kvalitet. Det betyr at tidsskrift som ikke tilfredsstiller det, de har ikke bra nok kvalitet og vil ikke være gode nok. Det betyr i praksis at vi vil ha en hvite liste av tidsskrifter som holder kvalitet, altså som sikrer gode prosesser. Når det gjelder arkiveringsopsjonen, så aksepterer vi både den siste versjonen av artikkelen, manuset, som forfatter sendte inn og som ble godkjent, altså Authors Accepted Manuscript version, eller selvfølgelig versjonen som kommer på den endelige i publiseringskanalen. Men også her må arkivene være registrert og fylle noen kvalitetskrav, slik at de er effektive og åpent tilgjengelige for alle. Og når det gjelder overgangsavtalene, så vil vi også stille krav om nettopp en reell overgang til open access, og vi vil ha en oversikt og monitorere disse overgangsavtalene, og også der sikre transparens om prismodell og kostnader, slik at vi kan bygge opp kunnskap om hva er de reelle kostnadene knyttet til vitenskapelig publisering. En del av dere vil vite at et av prinsippene i Plan S er en cap, altså en terskel, en øvre terskel på APC. Foreløpig så er implementeringstaskforcen, gruppen som jeg har ledet, sitt konklusjon at det er alt for prematurt og ikke hensiktsmessig per i dag å fastsette en slik cap.
vill vi mye heller sikre en åpenhet om kvaliteten som tjenestene som tilbys av de enkelte tidsskriftene, og hvilke kostnader som går inn til ulike elementer i publiseringsprosessen. Noen for eksempel sjekker for duplikat, og, altså det er ulike kvalitetsmekanismer som tidsskriftene i ulik grad har implementert, og det kan ha ulik pris. I tillegg så vil vi gjøre to studier, og vi vil gjøre en studie på dette med pris og kostnader, gitt transparens, det er det ene, og det andre vil gjøre, det er å gjøre en analyse av tilgjengeligheten av open access tidsskrifter innenfor de enkelte fagdisipliner. Og så vil vi bidra finansielt gjennom insentiver til å prøve å flippe tidsskrifter, eller få etablert nye, der det ikke ser mulighet til å flippe, eller vende tidsskrifter på fagområder som, hvor det er særlig få open access muligheter. Men som sagt, det hovedmålet vårt er å vende de store eksisterende tidsskriftene gjennom avtaler med forlagene. Det er nå altså en åpen periode for tilbakemeldinger fra alle. Den lukkes 8. februar. Det er full mulighet til å komme med innspill på dette webstedet for Coalition S. Forløpig tror jeg vi har fått en 700-800 feedback, altså tilbakemeldinger. Og så vil dette implementeringsdokumentet, eller veilederen til implementering, for den endelige implementering skal jo foretas av det enkelte forskningsråd, og de beslutter. Den vil skje før sommeren 2019. Og så vil jeg si avslutningsvis at hva betyr det å implementere dette fra 1.1.2020? For det første så betyr det å være klar på kravene, sånn at vi er tydelige på hva kravene er. Og det er klart lenge før 1.1.2020. Men i tillegg så har vi beskrevet tre ulike alternativer for når dette får konsekvens for forskerne. Og i praksis tror jeg nok i det rammeverket som de svenske forskningsrådene og det norske har, så betyr det egentlig to alternativer. Enten kan vi innføre det på alle prosjektkontrakter som inngås fra 2020 og fremover. Det vil si at de første publikasjonene vil kanskje komme i 2021 eller 2022. Eller vi kan velge å gjøre det på alle utlysninger som kommer fra 2020 og fremover. Det vil si at de første publiseringene er sent 2021 og mot 2022. Takk for meg. Du, som du säger, det är ju en stor förändring. Det är en stor förändring för alla oss i forskningssystemet, och det är också en stor förändring av affärsmodell för förlagen. Har du lust att säga någonting om hur diskussionerna med de stora förlagen går och vad de säger? Det har ju förekommit en hel del oro om vi tar Springer till exempel med tidskriften Nature. Skulle det inte vara möjligt att om man har anslag från något av de tre forskningsråden i Sverige kunna publicera sig i Nature till exempel? Jag har sett en frågan komma upp. Vill du klargöra det? Ja, som jag beskrev, och fint du ställer det spörsmålet. Detta andra alternativet för att vara i tråd med kraven i Plan S, alltså det att kunna göra egen arkivering i arkiver, det medför ju att alla tidskrifter, alla abonnemangstidskrifter är en aktuell publiceringskanal. Selv om vi foretrekker open access, så vil vi godta så lenge en versjon av artikkelen, den siste versjonen, er tilgjengelig i arkiv. Det betyr det er fullt mulig å publisere i Nature eller Science, eller veldig mange forskere publiserer visst i Nature og Science, for det er det som er hovedspørsmålet. Ja, men du vet, det når vi titter etter i kortet, så er det ikke så mange i Norge eller i Sverige. Ja, men det finns alltid de där stjärnorna, och vi vill ju alla dit. Och vi vill i alla fall ha möjligheten till det, och det är fullt möjligt. Det tangerar också en diskussion om forskningens kvalitet som är svår. Men du anser inte att den har med det här att göra, har jag förstått. Berätta. Nej, alltså för det första så är det ju, kvalitet är inte en endimensional spörsmål. Alltså det är inte en, det är liksom inte, vi kan inte måla det som en temperatur. Nej. Selv om vi ofta tror det. Så tänker jag att det er to tilnærminger til kvalitet. Det ene er å sikre at vi har god kvalitet på alt vi publiserer. Og det som ikke har den gode kvaliteten, det skal ikke publiseres. Altså så det fagfellevurderingsprosessen må være sikkerhetsnettet for å sikre at det vi publiserer er godt. Og er av tilstrekkelig vitenskapelig standard. Og så er det jo slik at mange av de tidsskriftene, når vi snakker om høyprestigetidsskriftene, det er jo ikke bare forskningskvalitet. Det er jo også hva som er interessant. Hva er spennende på dette fagfeltet? Hva slår? Hva er det som er nytt? Og særlig på disse generelle tidsskriftene som Nature og Science, så er jo de veldig selektive.
Det är ju fordi, oj, dette var väldigt spännande på det fältet. I tillegg så är det av generell intresse. Och så är det också slik att det nya och gränsesprängande, det träffar ju inte alltid och är inte alltid riktigt. Och vi har ju också problem med högre retraktionsrater i de samma tidskrifterna, nettopp för de tar risikon i att publicera, selv efter väldigt solid fagfällevärdering, genombrusforskning som så visar inte kan reproduceras av andra forskare. Så liksom, kvalitet är ett mangedimensionalt och en punkt är en komplex diskussion. Så tror jag har inte brukt tiden nå här på DORA-deklarationen, alltså the San Francisco Declaration on Research Assessment, men jag tror, och det har vi en stor och bred debatt och ska vi ha vidare i Norge, hvordan är det vi vurderer våra forskare och våra forskningsprojekter. Utroligt viktigt i denna övergången att unga forskare, och vi får en från unga akademier i Sverige här nu efterpå, och vi tillsvarande har vi dialog i Norge och vi har på dialog på europeisk nivå, att de inte blir de sårbara i en sån övergång. Och det allra viktigaste, det är att vi som forskningssystem är förutsigbara på vad är det vi måler dem på. Vad är det? Hur kan du få visa fram att du är en god forskare? För alla önskar att visa fram att man är en god forskare. Då måste vi vara förutsigbara och ärliga och tydliga på det. Och det är det här med impact factor och ja, och så har man nog olika värderingar av ja, inte sant? Så har man nog olika värderingar. Jag tänker det allra viktigaste är självklart att man ska värdera den enkelte på det, den enkeltes bidrag och inte hur det är publicerat. Det är egentligen alla eniga i. Men så likväl så önskar man att behålla ett prestigehierarki av tidskrifter, för det är på något att sikta mot och något och nå kämpa om inför den enkelte fagdisciplin. Och det ska vara svårt att komma in där och det kommer att fortsätta vara. Och det vill sannolikt fortsätta vara, och jag tror dock det alltid vill vara ett prestigehierarki av tidskrifter inför fag. Kan du säga någonting om diskussionerna med Springer till exempel? Hur ställer de sig till det här? Ja, jag kan säga en ting och så kan jag inte säga det som punkt går direkt på förhandlingar. Men vi har haft möte i koalition S med alla de stora förlagen. Och vi hade ett möte konkret med Springer och med Taylor Francis. Nej, med Springer, med Wiley och med Elsevier. Taylor Francis var inte, alltså det är de fyra stora. Springer och Wiley är väldigt tydliga på att de vill vara med på övergången till full open access. De är väldigt tydliga på det, och detta var topp, alltså det var CEOs i bägge dessa som sa detta. Men de är rädda för den övergången. För de är rädda för att tappa intäkter. Och de är rädda för free riders-problemet. Det gäller att alla aktörer här gör den här förändringen i takt, eller hur? Annars så blir det någon som får ta en större risk. Och så var Elsevier, de är nog också vid sin CEO, de är lite mer utydliga, som jag bara läser dem. De säger att we will deliver what the market wants. Okay. Och så säger de att så länge USA säger att de vill ha en förretningsmodell som hvor de betalar för abonnemanger och Europa vill betala för publicering, så vill de tillby bägge delar. Och så får vi se hur vi grejer och vri om armen på Elsevier. Ja. Det låter bra, John Arne. Det var ett svårt jobb. Nu vill jag öppna för frågor på John Arnes presentation innan vi går vidare. Så varsågoda. Det finns en krona kommer här och det finns en mikrofon där och så är det någon långt bak. Det är ingen här framme som vill ställa en fråga under tiden. Där ser man. Då får vi en liten andningspaus. Ni får tänka ut frågor så länge. Det är ju inte så lätt allt det här med olika typer av avtal och övergångar. Nej, och jag kan också säga för det kommer spörsmål. Det föreligger också många missförståelser i förhållande till planen. Här, till exempel, och dels är nog det för att dessa principer inte var klara nog. Dels måste jag säga att man också brukar missförståelser som en debattteknik, en diskussionsteknik. Det är lättare att vinna debatter hvis man karikerar motståndarens synspunkter. Och det ser vi också på det i Europa och i Norge. Ja. Sen känner man kanske att det har gått lite fort. Det går fort och jag tänker att det må gå fort. Men nu har vi två frågor i alla fall. Nu går det fort. Där är en och där. Vi börjar här. Varsågod. Ja, där. Jag såg inte. Tack. Lisbeth. Hej, tack så mycket. Jag heter Lisbeth Söderqvist och jag är analytiker på Vetenskapsrådet. Och jag tycker att det är en jätteviktig sak som du tar upp när vi pratar om prestige relativt kvalitet. Och jag tror att vi kanske i ännu högre grad behöver
definiera våra begrepp här. Vad menar vi med kvalitet och vad menar vi med prestige? Och att vi kanske inte ska använda begreppen synonymt, så som du var lite inne på där. Men det här tror jag att vi behöver utveckla mer i våra diskussioner idag. Vad vi menar när vi använder de här begreppen. Tack, Lisbeth. Och så har vi en där bocka. Där, ja. Tack. Hallå? Ja, hallå. Säg gärna vem du är. Ja, Carina Mood, Stockholms universitet. En fråga. Nature sa du att man kan publicera i. De har 6 månaders embargo. Hur fungerar det då med grön arkivering? Ska man då betala hybrid själv ur sin egen ficka eller med några pengar man har? Hur ska det gå till? Spörsmålet är vem ska bestämma var skapet ska stå? Är det Nature som ska kunna definiera om den författaren som har rättigheter till sitt eget arbete arkiverar? Eller är det det offentliga myndigheter och samfund? Hvis du ser till USA, så är 2 exempel från USA. Jag är stilling på Harvard, och där är det slik att alla faculty på Harvard som ansatt på Harvard skriver under en ansättelseskontrakt som tillsier att man alla senare copyright transfer agreements som man gör till förlag, de överstyres av ansättelseskontrakten, och det betyder att biblioteken på Harvard och MIT och de andra stora amerikanska universiteten, de arkiverar och gör tillgängliga artiklarna från sina egna forskare omedelbart, för de har rättigheter att göra så. I tillägg så kräver alla amerikanska finansiärer omedelbar arkivering av alltså en postprint version, enten author accepted manuscript eller version on record, i nationella offentliga arkiver i USA. Och så har man likväl accepterat upon request embargo 6-12 månader. Men rättigheten till att omedelbart offentliggöra ligger allerede i de amerikanska forskningsrådens krav. Så vad menar du att hon ska göra då? Så jag menar att man ska rätt och slett inte signera avtaler hvor du ger från dig retten till att ha kontroll på eget materiale, och det jobbar vi nu med i koalitionen, men slik att vi kan ge goda vägledningar till författarna, slik att man inte skriver under på avtalen eller man lager tilläggsavtal som säkrar rättigheter, att du behåller copyright och att du har möjligheten till att ge icke-exklusiv licens till en version av artikeln. Ska vi också tydliggöra en annan att den här hybridpubliceringen som förekommer idag, att man liksom förlagen kan ta betalt på 2 håll så att säga. Den kommer inte att vara kompatibel med Plan S. Dagens hybridmodell kommer inte att vara kompatibel, och det är för att man har haft en ambition om att hybrid var en god övergång till open access. Men istället blev det. Men vi ser att det inte sker. Och särskilt någon land som har haft en väldigt liberal finansieringsmekanismer för att betala friköp. Särskilt i Storbritannien så är detta en välkänd problemställning. De säger att detta har inte fungerat. Vi slutar med det, för i praxis så är detta ökt intäktsströmmen till förlagene. I praxis en double dipping, att du betalar både för publiceringstjänsten och så måste du betala minst lika mycket för abonnemang och läsetillgång. Så svaret var nej, vi kan inte publicera i Nature om de inte ändrar sig. Nej. Ja, men mitt poäng är, vem är det som definierar var skapet ska stå? Du som forskare måste ta ansvar för att inte skriva under avtal där du ger fra dig den rättigheten. Ord och inga visor. Fråga till där borta. Tack så mycket. Karin Åmossa från Sveriges universitetslärare och forskare, som är systerorganisation med Forskerförbundet i Norge. När jag har träffat dem före jul så berättar de för mig att de har varit väldigt kritiska till den här processen i Norge. Hur snabbt det här har gått, och de är oroliga för konsekvenserna för enskilda forskare. Och de är oroliga för bland annat akademisk frihet för den enskilda forskaren och de här licenserna, hur det ska gå till. Kan du berätta lite för mig hur den debatten från forskarnas sida så att säga har gått i Norge när det gäller Forskerförbundet, och var står ni nu? Nej, jag tror den debatten är ganska tillsvarande i många land. Det är en realitet, som jag sa, att dessvärre så har den aktiva levande debatten av vad betyder det att få till en övergång till open access, den har inte existerat på en tillräcklig måte i forskarsamfundet.
selv om det har vært nasjonale målsetninger, krav i Norge over mange år, så har ikke det på en måte blitt egentlig forstått og tatt en debatt på. Og det har jeg sagt, jeg har i Norge sagt at det tar jeg selvkritikk på. Hadde jeg skjønt at den forståelsen var så liten, så hadde vi startet denne diskusjonen på en litt annen måte. Og så er det jo, prosessen er egentlig helt tilsvarende i Norge. Nå venter vi på tilbakemeldinger, høringsrunde på hvordan forskersamfunnet, hvordan institusjonene i Norge ser på dette. Slik signalen er fra det norske universitetslandskapet, så er ledelsen ved alle de store universitetene i Norge veldig positive og støtter opp under Plan S, ambisjonene. Men forskersamfunnet har nok litt ulike vurderinger, og Forskerforbundet er i en litt spesiell rolle også i forhold til dette, fordi i Norge så har vi Copinor-avtalen, og i praksis avtaler som gjør at forskersamfunnet får tilbake inntekter basert på kopieringer, ikke sant, bruk av vitenskapelig informasjon. Da er det en ren, selvfølgelig, økonomisk interesse for å prøve å beholde økonomien i det systemet. Der er Forskerforbundet veldig aktive. Jeg skjønner det fra det perspektivet, men det er en ren interessekamp fra det å faktisk da være en mottaker av støtte basert på kopiavtaler på innholdet som er bak betalingsmurer. Og da må man være åpen og ærlig på det som argument og ta med det i diskusjonen. Vi har også i Norge hatt forskningsinstitutter som er veldig aktive i denne diskusjonen, og som heller ikke har vært åpne og tydelige på at de driver tidsskrifter, hvor de får store inntekter per i dag, royalties, fra forlagene for det tidsskriftet de driver. Et av de norske instituttene, skal ikke nevne det navn her, men de får årlig 80 millioner kroner i royalties. Og det er klart at når et forskningsinstitutt plutselig er bekymret for å miste inntekter fra en dag til neste, selv om det er ikke det som vil skje, så skjønner jeg at man er bekymret, men det er fra et annet perspektiv. Da er man en interessent, en økonomisk interessent i denne debatten. Disse perspektivene også tas med. Tack, Jon Arne. Och då, efter att ha sagt det, så kan vi konstatera att vi är i ungefär samma situation idag då, ja, med dialogerna och processerna. Vi tar en fråga till nu och sen vill jag släppa in Beate. Sen blir det tid för fler frågor. Men varsågod, hade du fått en mikrofon där? Ja, ja, ja. Hej, Gustav Nilsson heter jag. Jag är forskare på Karolinska institutet och Stockholms universitet. Jag skulle vilja fråga om kvalitet och fagfällevärdering eller peer review. Det kan ju finnas skäl att tvivla på att det nödvändigtvis är korrelerat. Jag tänker på att det ofta är en process i en svart låda, så att säga. Om jag läser en artikel så kan jag inte veta hur många som har granskat den, eller om de är experter, eller om artikeln har ändrats till följd av granskningen. Och därför skulle jag vilja fråga vad det är för slags processkriterier för kvalitet som ni har övervägt i relation till den här vitlistningen. Det må vi nok gå videre inn i og se på. Vi har sagt at vi skal være i samsvar med COPE, standarden og kriteriene, som et grunnlag, som også stiller krav til peer review-prosessene. Men når kommer ni å diskutere? Er det under 2019 til, eller när kommer ni ta upp de här frågorna? Nej, detta vill ju vara ifrån när vi ska ta upp det. Ja, det vill vara 2019 och framöver, ikke sant? Och jag tänker detta är en levande debatt, en levande ändringsprocess på många måter. Men tillbaka till själva spörsmålet, så tänker ju jag att vi må ha en mer levande diskussion också om fagfällevärderingssystemet och i vilken grad i större grad kan dokumentera fagfällevärderingen, göra den öppen tillgänglig. Anonym eller ikke, men uansett gjør den åpent tilgjengelig, slik at det er tydelig hvilke endringer som er gjort og hvilke merverdi som har tilført artiklene gjennom fagfellevurderingsprosessen. Mange tidsskrifter har jo bruker det som modell i dag. Total transparens. Ja, og det fungerer i mange tidsskrifter. Jeg har ikke tatt stilling selv til dette, men jeg tror vi skal i hvert fall ha en levende debatt og diskusjon om det som for å nettopp vise fram hvilken kvalitetssikring er det artiklen har gjennomgått. I tillegg så er jeg opptatt av at det å gjøre, for å få tilgang til fageksperter som er villige til å gjøre gode fagfellevurderinger, blir vanskeligere og vanskeligere. Exakt. Så jeg er veldig opptatt også av at vi får et veldig godt system på å dokumentere bidragene som forskere gjør i fellesskapet, gratis, som fagfellevurderere. Og det har vi muligheter nå i den digitale verden til å gjøre. At säkerställa peer review-systemet, helt enkelt. Ja, og dokumentere det på samme måte som vi dokumenterer artikler, at man faktisk
har en autoriserad mekanism, och det finns det teknologi för idag som visar hur många fagfällevärderingar man har gjort. Vad spännande, då får vi göra ett seminarium till. Absolut, många, helt säkert. Tack John Arne. Vi säger tack till dig nu och du kommer tillbaka alldeles strax.